till lucka nummer 7 i Isabellas kalender. Kolla bara vad fin. Här är det stämplat köp ser det ut som. Och sen är det en anmärkningar. Vi har ju ett frimärke här. Och sen så har vi från en, ett spel antagligen. Och sen så har vi så här gammalt, gammalt brunt papper. Se. Här verkar det vara något lite större. Jaha, de har jag sett på hennes Instagram. Det här är såna här gamla anteckningar. Från här står det 1907, kan det stämma? Ingen aning. Nej, det kanske är någon siffra bara. I januari står det ju. 1909, ja det är jättegammalt i alla fall. Ska vi se om vi kan öppna upp det här så försiktigt som möjligt. Hon har gjort så himla fint med rött band här också. Se. Titta. Och sen på baksidan. Ja, jag kanske skulle öppna den åt det hållet. Titta vad fint. Med tägen och sen det här. Det var superfint verkligen. Jo, det är en sån här. Jag vet inte vad det här är egentligen. Men det är såna anteckningar. Lundin. Står det slaktare här? Slaktare, ja kanske. Så det är såna här gamla anteckningar. Som de har skrivit då. 581 och allt möjligt. Jag vet inte vad det här kallas riktigt. Isabella har ju verkligen koll på det här. Men jag har sett det på hennes Instagram. När hon köpte de här. Det är svårt att se vad som står bara. Men januari, februari. Och sen då slutet till 1 januari. Och sen så står det ju då vad det är för någonting. Superkul. Och de här kan man ju verkligen riva i. Tänker jag. I sin bullet journal. Eller bullet journal. Vad säger jag? Junk journal. Det tror jag passar mycket bättre. Jättesnällt av dig Isabella, ännu en fin lucka. Jätteroligt att öppna. Vi ses i nästa lucka. Ha det bra allihopa. Hej då.